Till år 2002 ska allt stå klart. Det är tänkt att det ska bli en lyxig 5-stjärnig semesteranläggning, en så kallad resort. Det är i Bona, i de före detta folkhögskolebyggnaderna, som denna semesteranläggning med så kallade andelslägenheter håller på att upprättas. I nuläget står 6 stycken andelslägenheter klara. Totalt är det tänkt att här ska byggas 173 stycken andelslägenheter. Planerna innefattar även en restaurang, träningsbana för golf, inglasad vinterträdgård med mera. Ja, upprinnelsen då till hela det här projektet, det här stora projektet som vi har startat, det började ju redan 1996. Då jag var fastighetsmäklare på den tiden och fick kontakt med en israelisk medborgare, Eir Even, som sökte en sommarstuga här uppe. Det var egentligen så allting började, vilket han köpte. När han sen gick runt omkring här uppe i Bona och såg alla dessa vackra stora byggnader, så tog han kontakt med mig efter, jag tror det var redan efter en vecka han hade bott här uppe. Och framlade att han hade en idé om vad man skulle kunna göra med dessa vackra byggnader. Och med tanke på att de stod tomma vid det tillfället, så fick jag ju som första uppgift att se om de var till salu för det första. Det var egentligen så allting startade, så att säga. Semesteranläggningen i Bona ingår i den internationella organisationen Interval International. Detta innebär att man som andelsägare kan byta till exempel en semestervecka på Bona med exempelvis en vecka på någon av de andra 1900 semesteranläggningarna som finns i 83 länder, vilka ingår i organisationen. Bona Sweden Hotel är den första anläggningen som byggs efter detta koncept i Sverige. Om man köper en andel här hos Bona Sweden Hotel så innebär det att man inte just behöver vara fast i det här boendet, utan man kan alltså flytta runt. Ja, man har alltså möjlighet att kunna via det här utbytessystemet komma ut i världen och bo på någon av de här 1900 anläggningarna i 83 länder som vi har. Och det har man då en bokningsverksamhet genom Interval International. Hur populärt är det här just det konceptet utomlands med andelslägenheter? Ja, det här är ju den största växande turistverksamheten i världen för tillfället, och det är den som ökar mest. Det här är ju alltså timeshare i grund och botten. Det är ju ett väl beprövat koncept utomlands. Tyvärr vill jag säga är vi sist i Sverige med den här formen. Det är alltså världens idag kraftigast växande turistnäring vi pratar om. Timeshare, alltså tidsdelat boende, man köper sin semestervecka, har ju funnits länge då utomlands, men i Sverige har det smutskastat i media tidigare. Och jag tror att det finns folk som har blivit lurade. Fördelen med det här är ju att vi då, ett svenskt aktiebolag, du köper i Sverige och är skyddad av de lagar och förordningar som finns här. Det är viktigt att poängtera, tycker jag. Ett besök hos oss i Bona innebär inga förpliktelser. Skulle du köpa och du ångrar det, så är du alltså skyddad av svenska återköpslagar och konsumentlagar överhuvudtaget. Tidigare har det varit en del motgångar för Bona Sweden Hotel. För ett år sedan gick själva driftbolaget i konkurs. De personer som var anställda som säljare på provisionsbasis hade ej rätt kompetens, menar vd Kent Andersson. Även banken backade i samma veva. Många tycker att det här är ett väldigt stort projekt och nästan ogripbart. Det har jag full förståelse för att det är väldigt stort. Och nu pratar vi om att vi är först här i Sverige med det här, och det gör det ju också ännu mer skrämmande och stort kanske. Men som sagt, vår planering har varit som här från början. Vi följer den plan som är lagd för hela det här projektet. Nu hade vi oturen att för ett år sedan ungefär gick ju då själva driftbolaget. Det har väl kanske aldrig framkommit i media att det faktiskt rör sig om två olika bolag.
Det var alltså driftbolaget som gick i konkurs. Medan då själva hotellanläggningen, som är då BSH Club International AB, det publika aktiebolaget då, där alla är medlemmar, det berördes ju inte överhuvudtaget, men det var ju svårt att få fram i media så att säga. När vi nu väl har byggt färdigt, när vi pratar om år 2002, så kommer ju det här att vara väldigt bra för Motala kommun. Alla oss boende här i kommunen. För det första kommer vi beräkna att vi kommer att ha 100 till 110 stycken personer anställda här på anläggningen. Det kommer också naturligtvis att generera väldigt mycket turistpengar till Motala kommun, både affärsmän och kommunen i slutändan. Och det ses ju också naturligtvis med mycket blida ögon från kommunalt håll på hela anläggningen, dess framtid.